Ni hade rätt många chanser powerplay idag, Nisse, men ni fick inte in pucken. Framförallt, ni kom inte riktigt in och skapade tryck i zon. Nej, åtminstone inte de första två powerplayerna där. Sen tycker jag att vi tredje får till lite skottlägen och får till lite chanser och sådär. Det är inget bra powerplay, men det är åtminstone ett bättre än de innan. Man ser tidigt i matchen att det inte riktigt sprakar om er. Vad är det som händer? Vi har inte energin eller fokuset idag. Det är ingen ursäkt. Det är bara en försök till förklaring. Vi brände mycket uppe i Skellefteå och vi lyckas inte ladda om idag, kändes det som. Och där måste vi titta oss själva i spegeln. Vi har ändå två dagar att ladda om på. Det ska vi kunna klara och det ska vi kunna göra. Och där måste vi snabbt rensa både förluster och vinster och kunna komma tillbaka till den här matchen och komma med en betydligt bättre prestation än vad vi kommer upp till idag. Ja, för det är trots allt två väldigt viktiga matcher kvar i veckan innan ni kan tömma er totalt på lördag. Mm, exakt. Nej, men nu har vi fått en sån här skitmatch och nu har vi inte råd att göra någon till här på de sista två, utan nu är det knyta näven i fickan och ladda om till de här två matcherna som en liten slutspelserie på två matcher. Men Örebro gör en väldigt bra bortamatch också, måste vi nästan vara ärliga och säga. De spelar ju tight och de möter ju vårt lite sega och trötta försök till att komma upp här på hemmaplan väldigt effektivt när de spelar med långa avstånd mellan varandra och spelar pucken snabbt så att vi får åka oss trötta liksom. Och när vi väl åkt oss trötta då försöker de hitta spel i anfallszon och komma till avslut. Och det gör de effektivt och bra, men är vi på tå och liksom verkligen är där, då kan vi bryta ner det också. Det känns som ni är väl beroende av att få det första målet här på hemmaplan. Ja, det är väl lite så. Vi har väl kanske lite fel inställning när vi är på hemmaplan. Bortaplan så nöjer vi oss med det lilla och gör de enkla sakerna rätt och de små sakerna rätt. Och se till att få ut puckar, se till att få puckar på mål, se till att göra byte bra. Här så går vi efter 5-0-segern direkt och så släpper vi in ett mål och så är det som att oj, nu gick det inte riktigt som vi trodde där. Och då helt plötsligt så måste vi refokusera och det lyckas vi ibland med och ibland inte. Men vi måste komma ner till att bryta ner det till små detaljer, små byten, små sekunder i varje byte där vi gör rätt saker på hemmaplan såväl som på bortaplan. Just nu lyckas vi bättre på bortaplan med det än vad vi gör hemma. Vi måste vara ärliga, slutspelet är väldigt långt borta nu, just det som Örebro är det närmsta laget. Det är precis som du säger nu, att vi kan inte hålla på att tänka slutspel eller tänka kval, utan vi måste tänka tråkigt nog väldigt kort. Så att, som svar på den frågan är att om jag börjar titta på sträck eller på slutspel eller kval, då är jag ganska fel ute. Så att, det enda jag kan göra nu och mina lagkamrater kan göra nu, det är att komma till jobbet i träningen imorgon och göra en riktigt bra träning. Och bra match på torsdag. Ja, det tar vi på torsdag.